Vi försökte med en överraskning åt dig. Vi talade om det här före du kom hit. Vi ville att du skulle spela klarinett, för du berättade på dina hemsidor att du spelar, hur uttalar man det ens? Oboe? Oboe. Du spelade oboe i 8 år när du var ung. Och vi tänkte, oboe och klarinett. Det var, men det är inte alls samma sak. Nej, det är inte alls samma. Saxofon och klarinett. Jag kan tänka mig att kan du spela saxofon? För att röret sitter på samma sätt och du har samma slags hur du spelar på. Den här oboe är ju väldigt speciellt. Det är lite mer som en fagott. Men hur börjar man spela oboe som typ 8-årig? Min mamma och jag, vi har ju så här jättemycket skilda åsikt. Hon blir jättearg på mig när jag säger att hon tvingade mig. Seriöst, hon har blivit jätteupprörd varenda intervju jag har sagt det. Så jag har haft långa diskussioner. För jag tycker att hon tvingade mig. För att vi gick och skulle välja instrument och jag ville ju sjunga. Jag visste redan då att jag skulle bli sångerska. Känd sångerska. Så jag bara, piano eller gitarr? Nej, det gör ju alla. Det ska bli någonting mycket bättre. Sitta i symfoniorkester och ta oboe. Svåraste instrumentet av alla. Skitschysst. Och jag bara tjatade om piano. Nej. Så det blev den där hemska saken. Men du var ändå bra på det, sa du? Ja, jag var ju det. Min lärare var väldigt arg för att jag hade väldigt fin ton. Och fast jag inte övade så kunde jag alltid min läxa. Helt otroligt. Tack så mycket, säger jag. För det... Någon hjälpte mig med det. Okej, men klarinetten, det sköt sig för vår del. Men vi hittade en blockflöjt och den fick du ju ljud ur i alla fall. Och klarinetten också. Får vi ett exempel på blockflöjten? Oh my god. Anette Åsson på blockflöjt. Ja. Tada! Ja. Man minns ju det där, man satt ju, jag vet inte, i Sverige var man tvungen att spela blockflöjt 1 år innan man fick börja spela ett annat instrument. Så vi tvingades att sitta där. Ja. Jag har varit i samma skola, musikläggis, ja. Det var 1 år blockflöjt. Sen slutade jag, vilket ju är dumt, för sen skulle jag fått spela ett instrument. Men då var jag såhär, nej, det är roligt med mamma. Nej. Du skulle ha kunnat bli Nightwish nästa sångare om du skulle ha fortsatt med blockflöjten. Ja, men idag, och idag mina är det testiklar bättre. In skulle ha satt sig. Precis. Nej, men du hade ju kunnat vara en manlig... Sant, men då måste man väl spela bas för att få sjunga i ett band. Man måste vara lite så långhårig och ja, och lite den här skäggväxten vet du, inte en chans. Nej, och hårväxten, man är ju lite avundsjuk. Ja, precis. Jag råkar läsa i en artikel som faktiskt fanns igår i Helsingin Sanomat med en av era managers, Evo Pohjola. Han berättade att det här var under en tid när du inte nu var med i Nightwish, men under ungefär mitten av förra årtusendet. Så efter en spelning i Frankrike var hela bandet bara så, de var så trötta och de var så upprörda och allting. Så de trashade en hel backstage. De var så trötta och så irriterade. Ja. Det bara få. Hade det hänt något liknande efter att du kom med? Inte i vårt band, men det har ju hänt med andra band som har varit med oss. Okej. Jag har varit med, jag har inte gjort någonting, men jag har sett det. Ja, det har jag. Men är det lika coolt som det låter? Man liksom är rockstjärnedrömmen, man får slänga ut en tv från ett hotell. Nej, seriöst, killarna, alltså Thomas, de tyckte jag skulle kasta ut en liten skrutt i tv en gång. Men. När vi var i Grekland. Ja. Vi var ganska upprörda där också, för att det hade varit en jobbig spelning och så, och saker inte var skötta, och jag var ganska förbannad. Och då tyckte de, ta den här tvn, gör det, du får göra det. Ut genom fönstret. Men jag har ju barn, va? Så att jag kan inte göra sånt där. Aha. Nej. Men... Hade jag varit 20 hade jag säkert slängt ut den. För då kanske man inte tänker så, men jag måste vara lite föredöme. Men var det en sån här... Var det en sån här frisbee-tv eller var det en... Sån där gammal. Gammal sån det, var där ju, som... det var liksom i Grekland på ett skrutthotell. Det var liksom sån där tjock liten sak, typ 17 tums. Det hade ju inte varit så jättehäftigt. Liksom. Nästan tuffare än sån här 24. Ja, men en flat screen 50. Bara... Ja, jag vet precis. Inte om jag hade klarat av det. Och heller. Hitta ett fönster att få ut den precis, ifrån. Precis, precis. Var skrutthotell en av orsakerna att ni var upprörda? Ja, men allting var bara fel där. Vad är det som oftast utlöser de här situationerna? Är det just dåliga, liksom, dålig organisation, dålig spelning? Vi hade en incident där jag vet att någon sparkade nog stolar i bandet faktiskt där bakom. Och det var när vi var på Rock Am Ring i Nürnberg som Metallica skulle också spela. Och vi hade världens sämsta gig för att av någon anledning så gick strömmen. Två eller tre gånger fick vi börja om. För 70 000 människor. Och de började sjunga, om det var Oasis som skulle komma efter oss, de började liksom Oasis, du vet. Precis som att gå av scenen. Och killarna var väldigt upprörda, jag var väldigt lugn. Jag tyckte bara, vadå? Men sen efter det flög det stolar och okay. Grejer. Det var mycket finska svordomar. Och det var ju såklart för att det skulle sändas av MTV. Jag tror det var den viktigaste spelningen på hela turnén. Och ja...
Men vad skönt att du var efter och sådär, men det. Men jag var så hela tiden, jag bara, hej, vi går ut och kör en akustisk låt. Like, la, la, la. Jag är ganska bra faktiskt i sådana situationer. Vi kör Wonderwall, de vill ju ha Oasis. Jo, men jag tyckte att jag och Marcus skulle köra Amaranth akustiskt. Jag tror till och med jag gick ut och sjöng lite på den akustiskt. De andra var väldigt stressade. Nej, vi går inte på igen. Nej. Och jag bara, jo. Det är klart vi är. Så du är den minsta divan? Ja, för jag har ju, alltså jag kommer ju från en bakgrund där jag har stått på barer där folk kastar öl på en, där de drar dig i kjolen. Alltså jag har ju varit med i coverband och rökiga ställen. Jag är ju inte bortskämd. Och jag liksom, så att jag är van vid att saker händer. Folk hoppar upp på scenen, folk drar i dig och folk säger, fan vad du sjunger dåligt, sopa! Alltså jag är van vid det där. Så att jag tror att där har jag en stark sida, att jag bara skrattar åt det. Det är liksom, det är skitsamma.